ombedd att vänta tills det ombyggningen är klar, men jag har ju så mycket att snacka om så jag kan ju börja redan nu faktiskt. Vad gör du? Okej. Det är exakt så jag brukar säga. Ja. Vad gör du för något i Västerhavet? Jag jobbar med lite fastighetsunderhåll. Det är från högersidan, han är ju högersexa. Men det här. She's not a girl who misses much. Do-do-do.